TV-box som även heter. Så jag funderar faktiskt på att köpa den här. Även jag får skriva så att man ska köpa den eller inte. La la lilla lilla la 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 lilla la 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 Jag vill dela med mig av allting hela fucking tiden. Vad ska vi dra? Vad ska vi dra? Mamma sitter på mig alltid att flyga lala trala. Jag skulle köra Explore Pop-up Cup med jag skulle köra med Max Explorer Pop-up Cup när han kommer. Han skulle bara lämna sin kross. Vem? Max? Ja, Max. Vad jag och han skulle köra Pop-up Cup? Han sa att jag och han skulle köra Pop-up Cup. Jag också. Men alltså, jag ska bara åka och lämna min kross. Ja, han var inne på Overwatch och så här. Han sa så här. Lämna den typ vid bensinmacken. För mig, han sa alltså, bara han skulle åka dit och lämna den till mig. Det var han sa till mig att vi skulle köra. Han sa till mig att vi två skulle köra. Jag och... Nej, han sa det typ nyss. Halvtimme. Va? Halvtimme. När det var en timme och 20 minuter kvar på gamet, då sa han det till mig. När det var en timme så sa han det till mig. Love.
Oh, nej. Jag kan inte hända. Alltså, varför ljuger han? Alltså, jag skulle köra med han. Va? Ja. Han sa till mig att jag skulle köra med han. Han sa så här. Han sa så här. Jag kommer köra Explorer Pappa. Jag vill köra Explorer Pappa på Upcup. Jag ska bara lämna min cross. Det är typ 10 resa eller vad det var. Men kan vi köra medans? Vad? Du och jag, vi kan väl köra lite? Nej, jag vet inte. Men då måste vi ha partyt till 3. Sen kan Jonas upp. Ja, vi gör partyt till 3. Let me out, don't let me down. Invita mig då. Jag hittar inte dig. Jag måste hitta till 3. Oh, shit. Shit, what the fuck? Där. Har jag invitat dig? Nej. Va? Den står det. Inviten har sänds. Igen. Och nu. I got a sniper rifle. I got this holding word. Jag måste bara, det måste bara komma in innan slut. Nej, Lantja, oh my god. Vad gör du? Ja, vad du gör. Ett fel är inte above. Kan du invita mig då? Jag också. Kunde inte. Vänta, det är typ något fel med vårt internet. Jag är inne på Asus. Det är något fel med vårt internet. Kan inte du jona mig? Det går inte. Du är inne i en match då. Kan du inte invita mig? Nej, jag ska bara göra en sak. Jag livar mitt game. Det är därför det kanske inte går att joina. Nu kan jag testa. Liv match. Liv. I have grenade launcher. Oh my god, this blow call. I have this pump, baby. Nani, and I have the smoke grenade. Oh, does it on you? You just like to shoot it. The point I'm going to do now. Jag vet. Ska vi försöka komma in i samma solo? Vänta, jag måste bara göra så. Det är asnice om man kommer in. Vem vill ha vintern? Vill du ha en solovinst? Jag har aldrig fått en solovinst, ja. Aldrig fått en solovinst, ja. Vi försöker komma in i samma. Vad ska vi köra bara? När det bara är du och jag kvar, då dödar du mig, okej? Okay? Ja. Ja, bra. Vänta, vad ska vi köra på? Vilken var du på? Har du Europa eller vad? Jag kör på Europa. Ja, bra. Men det går inte att komma in på samma Europa på Europa. Va? Ska vi köra Brasil? Ska vi köra auto? Nej, Brasil är bäst. Jag ska bara fixa en sak. Den går snabbt. Vilken har du på? Jag måste bara fixa en sak. Det går snabbt. Min kompis skrev till mig, jag ska bara skriva till honom. Jag tar Brasil. Vart är ö? Jag hittar inte ö, snälla. Vart är ö? Hallå?
Vart är ö? Jag behöver ö. Vart är ö? Här. Va? Share between two. Jag har inte gjort alla weeks, inte jag. Det är jag. Nej, det är jag. Va? Kom! Kan du göra? Va, jag hör inte. Det lagade din mic. Men kan du invita mig? En gång till och kolla om det går. Eller ska vi komma in i samma? Vad vill du? Komma in i samma eller? Eller känner du? Jag vill komma in i samma. Ska du då? Nej. Men vad vill du? Vad vill du köra? Komma in i samma eller ska vi köra duo? Vad vill du? Typ. Vad vill du köra, hallå? Vi kör. Men du eller solo? Kom in i samma eller vadå? Köra duo? Ska vi komma in i samma eller ska vi vadå? Köra solo? Ska vi komma in i samma? Ska vi komma in i samma solo eller så ska vi... Eller ska vi... Vad heter det? Ska du play på mig? Nej. Jag har livat min match. Det är en match. Jag hör det du säger. Du laggar. Jag hör inte dig. Jag hör inte heller dig. Close and check and the news is something. Jag vet inte. Men det är inte jag. Jag måste väl i alla fall hinna ändra på Brasil. Så. Men då måste jag liva min match. Ja, gör det. Nu laggar inte din mic längre. Nu laggar inte din mic heller. Hur fan har du? Jag nätverket bättre nu. Nu laggar det lite bra. Ja. Ja. Det laggar lite för mig också. Okej, men vi trycker redan på 3. 1, 2. Nej, vänta, vänta. Jag måste liva. Sluta. Jag måste liva en match. Okej.
Emil har pressat, du kan inte vara med. Okej, ett. Två. Alltså varför går det inte åt liva? Ja. Går det nu då? Hur länge har du tagit? Jag vill liva en jävla match. Alltså jag vill liva en match, det är inte något... Så... Det är inte något stort att liva en match. Nej, vad hände? Vad gjorde jag? Jag råkade busta med en till er. Ja, det har jag. Så jag tänkte att jag ska köpa med en dag på Brasil? Ja, det har jag. Räkna ni. Okej, ett. Två. Tre. Jag är ready. Finding match. Waiting for server. Ready. Waiting for server. Har du tyckt ready? Ja. Jag är på waiting for server. Jag är på loading the screen. Jag är inte på joining server eller något. Waiting for server. Jag är inte på loading screenen. Tänk snabbt för helvete. Joina då. Joining server snart. Nej. Hur många är in i ditt game? Vad säger du? Hur många är in i ditt game? Vad säger du? Hur många är in i ditt game? Hallå. Hej. Tja. Hur många är kvar i ditt game? Det är 97. Hur många är ditt? Vad säger du? Det är 97 om man räknar med mig. Hur många är det mitt? I mitt är det 97 om man räknar med mig. Va? 97. Ja, 7. Ja, om man räknar med mig. Vadå? Okej, vänta. Hur många står det att det är? 96. Nu. Ja, för mig också. Var kom din buss? 595. Den kom typ till Young till Paradise. Young till Paradise. Min kom från racerbanan. Racerbanan till vad? Min kom från racerbanan. Till vad då? Min kom från racerbanan. Var kom din ifrån? Min kom också från racerbanan. Vi droppar vad heter det? Salty. Vad ska vi droppa? Salty? Ja, Salty. Hallå. Vad gör du med ny mick? Det låter såhär. Var ska vi landa? Salty. Okej. Vilket hus tar du? Jag tar den macken. Döda inte mig. Nej. Jag kan en skinnet. Jag är ett sånt här. Vad är det för skin? Kaninskinnet med Red Knights Frozen Backpack. Jag är det här tomteskinnet. Eller Nogobs killen. Oh. Med Black Knights följ. Okej. Hur många är det kvar i ditt game? Jag kommer dö. 69. 59. 68. What? Jag dog. Det stod inte det. Nej, det laggar så jag dog. Alltså det laggar sönder för mig. Ja, jag vill köpa en rop. Spela. Vi kör duo. Det här går inte. För det laggar så mycket. Det är jag så dåligt. Ni vet, vi måste vara på Europa. Då kommer inte lagga något. Hur
laggade ingenting för mig. Jag kan ju vakta dig. Hur ser man sitt ping? Man kan bara se i matchen. Tror jag. Invita mig. Där är det. Jag spammar. Jag får ingen match. Va? Du spammar dig. Jag får inte en invite. Alltså, spammar sig. Jag inviter dig nu. Något? Nej, det hände ingen time. Nu hittar jag inte ens dig. Jag kan joina dig gärna på ditt. Där. Nu joinade dig, jag joinade dig, jag joinade dig. Kör på Europa, kör på Europa. Kör på Europa nu. Inget skin är rar längre typ. Jo, Renegade Ranger. Va? Renegade Ranger. Fett rar. Ja, typ bara Renegade Ranger. Och Galtrooper, Galtrooper. Skulltrooper. Galtrooper, Galtrooper. Ja, Galtrooper. Jag var Skulltrooper. Alla har typ den, men ingen använder den, eller hur? Jag vill inte köpa den, jag tyckte inte den var så snygg. Hype. Undrar vilket spel som kommer vara känt 2019 då, kanske? Black Ops 4? Kanske? Eller? Men nu kommer vi in. Var ska vi landa? Kanske ska vi dra en Tilted. Tilted? Ja, vi kör Tilted. Okay. Eller nej, nej vi drar Lootlick, Lootlick, Lootlick. Okej. Okay. Rör ingenting med din, för nu är den jättebra. Men nu såhär, nu laggar jag inget. Det är inte det med min, din Mikael, det är för att vi kör på Europa. Lootlick. Lowlike! Nej, jag är osynlig. Ja, det brukar hända så ibland, nej. Eller hur? Ja, jag blir bara osynlig. Det brukar hända så ibland, fast det är inget lag, eller hur? Jag har börjat lagda. Jag har typ 200 ping. Jävlar. Det laggar inte mycket, men jag har ju... Vi landar det här lyxhuset, eller jag brukar landa i lyxhuset. Oh my god, handcannon. Oh my god, hand on me. Jag tar pump. Look at this dude. Alla som kommer nära mig, de är du. Men vill inte ha pump, eller? Jag har pump. Okej. Okay. Ligg i takten igen, du gillar takten. Prank, nu var det inte prank. Här nere ligger en min om du har. Det där är inte, det är deras spökhistorier som är så långa. En kille där i låg. Jag prickar 50 tjej. Jag knockar en. Han som hoppar ner prickar 50. Ej, han som knockar prickar 50. Nice. Att jag taggar ju dem fast de tar ingen där. För det laggar så mycket. One of it. Han kan inte finisha, han vet inte vad det är. Kom! Vet du vad det är? Du, jag heter Fall. Du dödar inte min kompis. Det är en till som pushar dig. Alltså
Alltså det är om du fan. Det är pro, legend. Ska det vara. Alltså han är skitlåg. Jag fick 2, hur många kills du fick? En. Bra spelat. Nu laggar din mix sönder för mig. Nu har gamet där gamet börjat. Har du? Nu kommer du börja. Kan du göra mitt liv? Jag ska fixa en sak. Jag ska fixa en sak. Jag ger dig tillbaka till drift, jag lovar. Ready? Ska vi köra gamet? Jag mitt liv. Va? Det står om 5 timmar. Ja. Om 5 timmar slutar det. Va? Ja, om 5 timmar slutar det. Va, jag kan inte trycka ready. Det går inte. Du är mitt leader. Du vet. Där jag gör så. Jag är mitt leader, jag är mitt leader. Och sen där. Three life. Sen det går inte. Jag kan inte trycka ready. Skott kan jag inte den här grejen. Nej, jag vet inte. Trycker jag ready inte? Kapp, det går inte. Tails. Slutar den om 5 timmar? Ja, det gör den. Den började för 2 minuter. Va? Ja, jag kan inte köra det där gamet. Vill du möta mig? Nej. Kan man bara räcka den om. Va? Ready. Fan vad hänt, jag kan inte bli ready. Okej. Man vinner in. Man vinner på riktigt ingenting på pappas kall. Varför? Va? Varför det? Vad vinner man på pappa kapp? Jag vet inte. Vad vinner man på pappa kapp? Jag vet inte. Om man ens vinner någonting. Eller så bara lurar man. Bara med den där. Om man vinner skin så är det. Och där får man ingen shit. Hur många är det kvar i vårt game? Jag kan inte komma in, det laggar sönder på mig. 100, det är 100 i vårt game. 100. Är jag inne för dig? Ja. Ja, nu kommer jag in. Vi droppar tomato. Var? Tomato tappar. Just det, jag måste öppna kistor där. Just. Det är som en sol.
Jag hatar att de gjorde det till Tomato Temple. Det var mycket bättre förut. Tomato Temple? Men det var så litet. Tomato Town. Det var bättre. Men det var skitlitet. Inte Tomato Temple, det här är inte bra. Det var för litet, ja, men ändå. Det var ett litet ställe. Måste de göra det till det här stället? Jävlar vad det laggar. Big Mamas monster stället! Det kanske kommer ut ur matchen bara sådär, för att alltså, jag kan inte göra någonting. Ta vapnet. This is not a jag håller i pickaxe, men den håller i min kjol. Imorgon är det nog. Men snälla någon. Jag hörde, men jag såg inte. Ska ni smälla fyrverkerier imorgon? Ja, det ska vi. Ska ni? Ja, jag med. Vi ska det bli roligt bara. Boom! Åh, alla hundar, de kommer bli fett rädda. Jag har en hund. Min hund kommer fan pissa på sig. Va? Min hund kommer fan pissa på sig. Min hund är skiträdd. Det är som inte classic. Moving behind my pay. Hey, what? En pickaxe är här. Va? Det är en pickaxe här. Hallå? Ja, nu gick den bort. Vi går till cirkeln. Vi går till cirkeln. Okej. Okay. Jag bara en SMG, det är det jag hatar. Vänta, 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 nej. Kan du hämta upp mig med ett plan? Kan du komma och hämta upp mig med ett plan? Ja, det är det jag ska. Men det är så, men det är så, men det är så. Det är så inte classic. Om det finns plan. Det kan ju sådär ha slut. Hör, tre kvar. Ja, verkligen slut. This is not a classic. That into my heart. Time for a that's later some. That's really good. That's really good. Theo? Oh. Where are you going? I parked, Theo. Theo, jag kommer till dig. Så vad fan, måste du åka längre ifrån dig bara för det? This is one so classic. This is one so classic. Du kör lite upp och ner. Gör det. Alltså det lagar sönder, alltså hela flygplanet bara darrar. Ja. Då ska vi just. Vi drar dit. Okej. Arlanda Airport. Åh, titta! Här, det finns två plan här. Här uppe. Ska vi ta ett varsitt? Ja, det var därför jag släppte iväg vårat. Var det vårat? Se att det kraschar. Hej, det är där. Det kraschar perfekt. Så det är helt rått.
Och det är en person där. Hej, kom! Kommer. Han vill ta mitt flygplan. Hey dude, what do you take my friend's flight plane? Han vill skjuta mot mig. Han vill skjuta mot mig. Ah? Okej, vill du muckas? Vill du muckas? Om du muckas med min kompis så muckar jag mot dig. Oh, jävlar. Det där var nära att han snipade mig i huvudet. Ah, tjata Maros, fjata. Jag ramlar ner av lag. Ja, jag ramlar ner också. Men kom bara. Jag måste komma upp igen. Jag råkar ramla ner av lag. Men det är one of these. Nej, nu har jag noll ammo till min sniper. Nej, en till passion. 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 Han är ett låg. Jag fick han 43 och 80. Ja, men det är en kille här. Så som jag skiter i nu. Min kompis där. Ja, jag fick han 43 och 88. Nej, alltså det ska vara tre personer på mig. En bakom mig, en i buss där. Alltså det är en i busscamper. Vad ska vi köra? Wild West. Vi kör Wild West. Det är så här, man har bara six shooter och typ hunting och pump. Och de gör bra med. Va? Six shooter, hunting och pump, de har man. Man har hunting. Wild West facing. Drutting. Out and in. Så. Men Wild West finns inte. Vi kör Wild West. Det finns inte. Har de tagit bort det? Ja. Vad också han är. Maximum. Elito Martrico, Shaki Lucky Pito, La Rockin' Chito, jävla fucking Nino, Maxim, vet du mig. Jag har med ett party, Douglas. Nej, va? Vill du köra Explorer Pop-up Cup med mig? Okej. Vem är den där Hebenke? Hebenke, vem är det? Jag vet. Ska jag kicka? Alltså, aj, han livar ändå, han livar ändå. Aj, men hoppas. Men jag prövar. Om man gör. Jag gör på ditt privat. Jag gör det. Nu är det för två och privat. Ska vi starta en stream eller inte? Ska vi starta en stream? Jag streamar redan. Den heter jag har 1350 V-bucks. Jag vet. Eller jag har 1350 V-bucks. Man bara, wow! Wow, första gången jag ser V-bucks. Har du 1100? 1350. Igår hade jag... Jag sa 5100. Aha. Igår hade jag 2800 hade jag. Men jag köpte lite... Jag köpte... Liksom battle bond. Nej, skoja. Skoja bara lite med egen mig. Ja. THEO. Eriksson. Eriksson.
vet jag nog. Jag har så här en bild. Ser du min level? Kolla. Douglas, vi kan det! Invita mig! Annars kommer jag fan göra det till en bra person. Nu jävlar ska vi få poäng. Eller hur? Fast du har sämsta delen. Leven, han är geeker. Jag har två tittare. Va? Två tittare. Så, nu jävlar. Nu har jag fått bort de där jävla pissakerna från min jävla ansikte. Jag hade såhär typ någon maskeradkalas eller vad. Då hade jag såhär sminkat mig fett konstigt och sen så bara, nu tog jag av allting. Det var så jävla skönt. Nej men såhär typ såhär, jag sminkade mig till en clown. Och sen så hade jag såhär typ ett såhär typ skotthål i ansiktet och så hade jag såhär en clownmask, eller så här, jag är en clown och jag hade klä, och så här, jag var så en killer clown. Alltså på min rygg stod det killer clown, och sen så hade jag skotthål i pannan. Och det tog fett lång tid, och jag fick bort det. Nice. Säg så här, liksom. Nej. Skriv så här. Ni som tittar, skriv chatt vilka ni är, snälla. Skriv chatt vilken ni är. Fem. Jävlar så alltså, mitt aim är over. Jag dödade han. Nej, du tog min blåa. Jag behöver over. Give me the air. Give me the air, dude. Thanks, dude. Där bort ligger det grå år om du ska. En år. Där har du 11 här uppe. Här uppe ligger det 11. Vi behövde. Vi pushar. Kom. Jo! De är där. Har du två kontroller? Ja, men båda går ut och bara får vård. Sätt till laddaren. Spelar du samtidigt? Det är hans. Jag har 0050.
Nu är 00:10. Han är inbott. Ja, liksom. Åh, ja. Dulle tittar på min live. Dulle 2012. Sure. Vänta. Are you sure about it? Nej, skojar. Ingen tittar på min live. Jag har noll kommentarer. Jag skojar bara. Okej. Okej. Kan du titta på min live? Nej, jag tittar på min live. Eller jag tittar på min live för att läsa chatten. Men, vad? Jag vill bara, men du kan väl bolla in PS-knappen, sen så går du till sändning, sen så trycker du kommentarer. Ja. Nej. Jag vill vara själv. Okej. Okay. Vänta. Och Bernie! De suger i hela världen. Jag hatar Lolo. Och Bernie! De är taskiga mot oss. Robbade block. När? Ja, musik. Alltså, klocktown. Alltså, så ser du det här klocktownet? Litet, pissigt, ungt. Min sista. Nej, du får vapnet. Det var ju ändå massa särskilt och sånt. Men jag ska... Jag ska ha kistan här. Jag har inget. Men jag gör det. Här inne ligger det 2 minuter. Här ute. Vi strömmer och vi brinner i land. Vad står de här nu? Lolo och Smörny. Smakar en sommar, smakar i racki, packi, tack. Lacki, stacki, racki, macki, dacki, dacki. Lacki, macki, kom. Kom. Vad händer? Jo, de är kämpa, jag orkar svart för 1000. Jag går fort som fan, jag har 17 uppe. Jag kommer nu mot dig, alltså. Seriöst. Jag kommer till dig och tar ett med. Kan jag ta min sån där du är utanför där? Ja. Oh shit, de skjuter mot mig. Jag kommer in, jag är inne. Kan du vakta mig? Kan du sitta inne? Vad ska man göra när man fucking lite HP? De är noobs, jag hade ingen mats. L-
la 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 explorer pop up cup. Alltså kom igen nu för fan, vi får inte vara noob nu, vi får inte skämma ut oss. Vem fan var det? Jag vet inte. Eller? Man bara... Idiotröv liksom bara... Palla. Eller hur? Nice. Ni som tittar ska vi chatta vilka ni är. Vänta, ni som tittar ska ni, kan ni också checka in min kanal. Den heter Theo Eriksson. Theo mellanrum Erik SSON. De flesta vet hur man stavar Eriksson. Ja men det är med två, det är med två S. Eriksson. Theo Eriksson. Vad är det faktiskt här? Rom. Vad är det? Det låter som typ så här. Rom. Typ så. Jag kan säga Eriksson. Jag har med. Men det är typ några typ så här, tjejer som är inne i vad heter det? Squishies. Ja, eller hur? Alltså, man blir typ bara, vad fan kan du klämma in i jävla fucking... Men det är typ en... Varför gillar du inte den då? Jag älskar den. För jag fick faktiskt en grå år, en grön pump och en grön pistol. Det är faktiskt bra det. Det är bättre än Scar. Sniper. Alltså det är bättre än världsbestelot. För att det är världsbestelot. Jag bär på minis. Gämmer dem. Hallå. What are you doing here right now? Du vet att du bara sprängde upp dig själv där. Hallå? Aj, fy fan vad tråkiga jävla pissfull fucking fucking fitt spel. Fan,
Hallå. Så glas, hör du mig? Hör du mig nu? Hallå. Vad är det? Hallå? Hallå! Hallå? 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 Hör du mig? Oh, I want to, can't to do. Snälla, snälla, snälla. Snälla, jag kommer ringa. Snälla, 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 se att jag får mig. Snälla, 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 snälla. Hallå? Hallå? Hej. Hör du mig? Okej, nu hör vi varann. Jag håller på med. Jag håller inte på med något. Det låter det. Drop a paradise plus my modern and I'm sure if I load up like a charm, magic charm, my story, and I listen to my body. And I'm out of my naughty, and I'm out of my body. Look, I love you, shock, and pop, and I love you, and I want to look at the gosh, and I go, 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 and I Gömmer den. Nej. Vet du hur bra jag är med den, Eli? Och jag skiter med bra djur nu. Mamma, skiter i mig. Mom, he's fighting with my... Jag verkar som engelska. Slå mig om du vill. Jag hittar handkanon. Vill du, om du får handkanon, legendary, så får jag till Skallens Skål.
Mot en vanlig ska legendary. Eller vill du ha... Nej, men vill du ha en legendary pump? Okej, okay, du vill inte ha legendary pump. Det vill jag. Åh, jag hittade dubbel digol. Nej. Kan man grappla så där långt? Minigun. Nej, jag har vad heter den? Gry, jag har grå ar. Grå ar, tar hellre den än en Epic Famas. Vem gillar Epic Famas? Ja, varför tar inte den då? Ja, så då betyder det att du inte gillar den. Nej, jag lägger mer gråar. Jag hittar ändå en bolt nu. Nej, jag vill inte ha den. Ja, men lägg den bara där ute då. Är det något? Jag vill inte ha den. Men Sonny! Sonny, nej! Nu vill jag vara ensam. Jag får aldrig vara ensam själv i mitt rum. Du ska hålla på att störa. Nej. Lägg dig bara på soffan eller någonting. Ja, bra. Har du någon SMG till mig? Ligger någonstans. Var kompis han? Han kanske har en SMG till mig. Du, teamet, vad heter det? Har du någon shotgun till mig? Do you have shotgun for me, please? No, I hate you, so I'm not gonna give you... I have 500 shotguns. For, I'm not gonna give you for your noob. Den kan du se, Octor. Var ligger du den? Jag är gurkis. Kolla. Kolla, jag är gurkis. Kolla. Är du en svettig youtuber? Är du en svettig youtuber? Men nej, vänta. Det finns Rift to go här. Just a ballistin. I have a blue pump. What? Should we just wait a little, so we drop the first match? Så det gick väl lite vidare bra. Ja, Rital. Mulaya, Pocosafa, Mulaya, Pocosafa, Mulaya. Mona, ja. Jag ser lite färs. Kan jag få en ballong av det? This is... Va? Va? Jag kommer, jag ska bara ta mina minis. This is one to can't do. Han rörde mig. Okej, han har... Va?
aimbot, de har aimbot, de har aimbot där. It's my problem. This is what I can't do. Yo! I love my life. I love my life. Moonlaza. Hallå? Jo, tja. Jag tittar precis på din live. Oh, nicely. Det är legend. Vart är Lukas? Ja men nej, han har inte pratat. Men han skulle bara göra en grej nu. Jag tittar på min live. Nej, jag fick nästan honom. Vem är Joel, Tobias? Jag vet inte. Det är Lukas kompis. Är han bra? Lukas kompis, ja. Vad heter du verkligen? Heter du Joel eller heter du Tobias? Jo, Tobiasson. Ja, så min bästa fråga. Är du... Joel Fredriksson. Men har du någon lillebror eller har du någon storbror? Jag vet inte vem är det här som är med. Jag blir en plus på sin mic. Jag känner. Du står inte i ditt grej. Jag är inte det. Du kör med någon annan kompis. Nej, det gör jag inte. Hej. Tackar. Alltså, inte typ i här. Nu sa jag till min kompis. Lukas tycker aldrig online. Lukas tycker aldrig online. Jag ska titta på din live med hans Lukas kompis. Alltså vill du se alla mina skins? Där är alla mina skins. Men vänta. Ja, nu kan vi se den. Ska vi räkna dem då? Nej, jag var nära på att mörda honom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51. Jag har 51 skins. Ska jag titta då? Okej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 skins ser jag. Det är mycket ändå, eller hur? Jag vill ha en siffra. Nej, jag snurrar på mig. Jag ser hur mycket av Lukas. Jag har mer skins än Lukas. Lukas kan inte ha mer skins än dig. Tänk vad Lukas har Omega. Nej, Lukas har inte Omega. Är du konstig? Men han pratar inte om samma Lukas.
Moonlight. Hello guys, welcome to my YouTube challenge. Sweat on two similar playing. So watch. I can boost them at the tier 62. Skar, ja. Ska jag göra det? Skar har du till? Är värt det. Jo, det är värt det. Varför det? Varför? Nu kommer du närmare till 100. Plus att du får en dans, du får en... Nej, jag får ingen dans. Jo, vi tar 63. Nej, men jag kommer bara bussa mig till 62. Jaha! Men du får en sån dans också, man kan lägga över i kamouflage. Det är ganska snyggt. Så nästa tid får du en dans, så får du 1000 XP. Och så får jag såhär nummer något mer, och så får jag... Tja, Lore, jag är tillbaka. Hej Lore. Tja. Tio, jag köpte en CCR. Jag såg det. Alltså, var det målvaktsklubban? Som du köpte? Ja, jag är till 50. Jag är till 54. Du boostade fett mycket alltså. Nej, kolla, jag var till 48, sen så boostade jag mig till 50, sen så har jag gjort... Boosta mig till 50 om jag vill. Alltså den här loading-screenen är så himla snygg, den här Lynx. Eller hur? Alltså den ändras här så oh my god. Den ändras här så också. Alltså det är fett snygg. Och den såhär, sista uppgraderingen är fett snygg, eller hur? Ja. Och nu kommer den sista uppgraderingen för mig. Alltså det finns bara tre stage på det där. Jag vet, men det finns inte det i riktiga. Nej, då finns det fler stage, då finns stage 7. Jag vet. Det finns bara tre stage på. Du kanske måste tacka buska för den två gånger. Jag vill ha ut den känslan. Alltså det är fett nice pickaxe. Exakt, jag gjorde det. Skit nice pickaxe, eller? Det är liksom red nice. Vänta, då kommer vi köra hela frozen pack. Ja. Pickaxe, shield och skin. Det gör jag och Elton. Jag kommer göra det. Vi kör med samma. Och vi kör också med present. Vi kör också med tomtegliden, eller? Du kör väl med tomtegliden? Ja, jag har lite lila bakom mig från kuben. Ja, det har jag också. Det är jätteenkelt att få, eller hur? Ja! Kom! Jag kan inte hjälpa dig. Jag kan inte hjälpa dig, jag har ingen vapen. Jag heller. Jag är dead so ever. Om man inte har 20 HP då, den här kul. Han har 20 HP, ett slag till han har dead. Jag var nära på att ta så mycket PS4 där. Jag var jävligt nära på att ta så mycket PS4 där. Sniper är inte så bra och jag har no-scope, men det är fett svårt. Det är jättelätt! Ska den där Joel vara med? Vem är den där Joel? Jag har ingen aning, det är din kompis. Det är inte min kompis. Men det är inte min kompis. Det är inte min heller. Det är Kevins kompis!
Men kan du liva? Ja, med Kevin. Ja, snälla. Ja, vi kör det med Kevin för det. Ja, nu ligger jag nu. Ja, just det, vi kör det med Kevin för att han livar sig äckligt. Ja, Lukas, varför svarar du inte när jag ringde dig? Jag ringde dig 1000 gånger, men du svarade aldrig. Kevin sa att vi var, sensbart, fast jag fick 3 kills, eller 4 kills i gamet. En som fick 3 kills i gamet, och han fick 0 kills, han ska inte säga något, eller? Nej! Ska inte säga något, eller? Han säger liksom bara saker. Jag har livat nu. Du har inte alls livat. Liva Patrik! Liva Patrik! Det här var bra. Ja. Ja. Tack. Han livar sitt game. Han hade jättebra loot, han hade skar och allting. Han bara livar gamet. Han bara... Jag tänkte på riktigt synd om honom. Vem? Ja, det är jag med. Vem? Jag tänkte synd om honom. Han hade skar och allting. Han sa det när det är Tio. Jag tittar på Tios live. Men alltså, innan Tio, innan du hade joinat. Ja, han bara, åh, skar, han hade såhär 2 skars, allting. Så jag bara, åh, nu var det här. Så jag tycker synd om honom. Ja, men ja. Hur kan han inte fatta att man menar party? Vem tycker du? Vem tycker du, han säger såhär, man spelar inte, för jag bara, han bara, livar gamet. Han bara. Åh, jävlar. Oj, jag råkar skjuta. En och en. Kan ni komma? Ska jag komma? Jag kommer. Jag är på väg. Vi får åka, vi får åka din kille här. Jag har det, ja. Kommer. Kolla, ni vet ju om jag har fått kills till mig. Nej, det gjorde jag inte. Jo, det gjorde du. Men strunt, det är ju en väldigt lag. Ja, Lukas, ja, verkligen när han finishar mig. Bra. Min big. Lukas, du tar den. Han finishar. Så klart han ska finisha mig. Han är åh, det är klart. Vad är det för sens? Jag hade ingen material, det var därför. Vad är det för sens? Jag vet inte, men någon. Jag hade sens 70, jag har alltid sens 70. Jag vet inte. Jag kör på sens 100. Alltså, det är inte bra. Jo, det är det. Det blir så dåligt. Man kan inte bygga typ. Nej, det är för, ja, det är för att du inte har vänt dig. Du måste vänja dig med den så kommer du... Jag var med 70, men det hände någonting. Ja, men om... Ser du, jag kör den igen. Lukas, om du vill vänja dig med sens 100, du ska köra en hel playground med sens 100. Och bara bugga, så här, träna. Du kan vara lite... Och du kan åka på creative. Då kan du... Så, då får man verkligen vänja sig. Då kör man 3 timmar med bara... Är det? Nej, 4 timmar. Ja, egentligen är det 4. Jag tror att det är 3 timmar och 59, ja. Ja, nej, men det är 3 timmar. Men om det är så här, direkt när man kommer in så går det till 59 för att det är en sekund. Eller hur? Ja, det blir 4 timmar. Det var så här. Så man lägger ut det som ett hus. Från... Alltså, då får jag sådana kul. Det är väldigt jobbigt, för det tar jättemycket plats. Jag måste tacka en gång. Jag tackar. Jag blir inte med det här. Jag gör aldrig längre. Jag jobbar en challenge. Jag orkar inte. Det blir jobbigt. Jag klickar på en knapp. Jag måste dansa med den här granen. Det är konstigt att jag inte har gjort det. Nej, jag är inte gjort mina granen heller. Jag brukar... Jag låg inga vapen under granen.
Ett. Jag brukar inte göra sådär, sådär så här challenge som man kan dö på. Vad? Jag hade gjort det. Kom din kille här. Han är inte hacker. Han kan inte hacker. Hur vet du det? Han kanske har en bot. Han gjorde det på mig. Han har inte det. Han gjorde det på mig också. Han tog min hacking. Men okej, vad är den här dance? Okej, vad är det dance on top of a system? Du vet vad det är. Det snor! Förlåt! Vi måste ta sönder! Lukas! Om vi tar sönder så här, snöflingor så kommer vi få ett skin. Snöflingor? Ja, det är challenge 12. Det är lite, what är det? Ja, kolla själv! Vänta! Det är snöflings... Men vadå för snöflingor? Ja, det finns ju så här upphängda i tiltet. Det är så här pynt. Ja, just det! Och det finns också i tomatotempel. Ja, det finns i tomatotempel. Vänta, det finns väl i... Det finns väl i Paradise också? Ja. Jag ser det överallt. I Paradise. Här finns det också. Här finns det. Här. Jag fick en till. Nej, men det räknas. Men du kan inte räkna. Jo, det räknas. Nej, det skojar. Det räknas. Jag har tre stycken. Nej, jag har tre stycken. Are you pranking me right now? Nej, jo. Jag har tre stycken. Jag lovar, jag skojar inte. Du prankar mig. Nej, jag var pleasant. Det är för mycket folk i tiltet. Men finns det jag inte Paradise? Okej, jag behöver hoppa nio stycken till. Jag såg på livestream att man fick såhär, du vet, en lama kill fast man har brun. Fast laman är brun. Lama skinnet. Jaha, är det lama skin? Ja, men du vet den här killen som man fick i Battle Pass, jag tror det var säsong 6. Ja, den här killen med lama, så han så här gräsben. Ja, men jag vill inte ha den. Fast han är brun. Nej! Hjälp mig! Oh my god, vad ska jag göra i det där läget? Jag kan inte göra ett skit. Okej, den här killen har typ en bot, han är skitbra med sniper då. Äta om du tar den. Kommer du då? Jag kan bricka elden också. Men han är skitbra in. Han var inte enbart, han är inte enbart, han är bara bra in. Nej, alltså, ibland så säger man att den är enbart fast inte har det för man blir så arg på den, eller? Och det är bra om man har de har så himla tur hela tiden. Snöflingor! Elton, kan jag få några? Kan jag få några? Snöflingor. Kan jag få en? Elton, du ska ta alla, jag får ju säkert ingen nu.
Men man vill ha challengen liksom. Men åh, skar. Åh, kan vi inte leva då? Nej, jag är inte skar. Jag vill inte dö. Okej, men kan ni pusha oss några snälla? Nej, men jag har du kan ju också. Men ändå, du kan ändå bara snipa dem eller lasra dem. Du kan lasra dem i skar. Det var den där killen som dödade mig, med det där lila som var till skinnet. Gå och pusha dem. Jag ska bara kolla om det finns healing. Åh, minigam! Åh! Åh, granater! Skitmycket granater! Då kan jag bara peppra sönder det. Och inte där. Åh, jag åker! Jag åker med granater! Han åker! Du måste ta honom! Spring fram! För det är kärlek att man måste döda folk. Spring fram! Och finishen. Vad är finishen? Jag kan inte nu, Lukas, kolla. Det är kärlek. Ja, spelet är väl inte alltid för challenges. Ja. Jag gör ganska mycket challenges just nu. För att jag vill ha så här mycket, jag vill bygga upp mycket tires och sånt. Jag vill få en jäkla saker. Theo! Riktigt coolt! Nej! Han finishar! Så vill jag mini. Ett dom. Han var nog klar så han dödade mig. Alltså vad ska man göra liksom? Jag har 10 vapen mot en jaktskåd. Okej, 5 kill, 6 kill, 1 kill. Vad skulle du överleva eller? Nej, men man kan göra någonting. Ja, någonting kan man göra, men man kommer inte överleva direkt. Jag skadade 35 två gånger. Jo, om man tar efter go, om man har efter go så överlämnar man ju. Alltså kan jag få snälla ta ett snöflinge? Nu har ni tagit jättemånga kit, jag får tagit någon. Pax tar i träningslobby. Nej, jag har bara tagit 4 stycken. Ja, jag har bara tagit 0. Exakt. Ja, jag har tagit 3. Ja, så exakt. Du har tagit 3 av mig. Ja, men alltså ni får leta. Ja, men du kan leta själv. I Paradise finns det jättemånga. Ja, exakt. Okej, men snälla den här gången kan jag få ta i träningslobbyn, snälla. Vad sa du? Snälla den här gången kan jag få ta i träningslobbyn. Men alltså, ni får leta själva, okej? Ja, men Elton, du kommer ta mina. Men snälla, kan jag bara få ta i träningslobbyn, snälla. Ja, ta dem som är de lättaste. Ta dem. Du får inte ta allihopa. Jag vill lite snöflingor. Vart finns det? Det finns inte här. Nej, det finns inte här. Du måste springa dit bort till... Tänk om jag hinner... Man kan ju dansa här. Man kan ju dansa vid granen här bort. Jag måste springa dit fort. Fort. Alltså, Lukas, vi hittar första live-saxen. Ja, men vad ska vi... vi drar till Paradise. Nej, vänta. Det finns såna rullingar. Vi kommer få vara i lugn och ro i Paradise. Ja, för det... Men sen så tar vi bara ett plan och åker tillbaks. Sen så åker vi in i cirkeln. Eller inte om vi är i cirkeln. Om vi är i cirkeln, då är vi kvar. Glida. Hoppa och glida. Jag glidar. Jag vill ha en bra landning. Jag så här. Jag tar glider, sen så åker jag ner lite. Tar glider. Ja, jag med. Det, så är jag också. Jag är lite för lite. Hej, Max. Ja, jag kör med Elton och Theo. Vill du vara med eller? Vänta, kan du säga till Max? Varför ljög du till mig? Max? Varför ljög du för Theo? Alltså, jag sa att du ljög för honom. Jag säger så här, att du sa till att du skulle köra med mig, fast du och du sa också att du skulle köra med Kevin. Aha. Att du skulle köra, han sa så här att du skulle köra med att du, alltså han sa att du skulle köra med honom för att du köra med någon annan. Ja, det var för att du inte joinade, han sa. Men säg så här, men party var ju fullt. Partiet var ju fullt. Jag ska bara landa här och ta en... Lukas, jag har en överraskning till dig. Men du får
Jag har inga partiet, okej? Lukas! Ja, men vi lägger på här. Ja. Lukas, gör en överraskning till dig. Ja, oh, är det en skor? Ja, oh, den ligger här nere. Det är tjol. Oh, king! Alltså, vet du hur många skor jag har gett dig till dig? En runt 200 stycken kanske. Men alltså, jag gett dig... Paket! Jag vill bara... Snart ska jag gå och ta lite snackningar. Vi är ganska mycket hit för att få ta snafflingar. Oh, jag ser en snafflinga, jag ser en snafflinga. Jag ser två snafflingar. Jag är det ingen. Jag en, två. Två. Vänta, hur många har du tagit nu? Var ligger skaren? Var ligger skaren? Den ligger lite bredvid hotellet. Ligger bakom eller bredvid? Den ligger... Nej, bakom. Så här. Jag ska förklara. Lukas, du sa att det var jättemånga här. Jag har bara hittat två. Jag vet inte att det var jättemånga. Jag sa så här, jag tror att det är jättemånga här. Jo, men det brukar vara jättemånga här. Ja, det brukar vara. Det har jag sett hela tiden. Ja, jag ser alltid. Jag hittar skaren. Vem är legend? Jag. Okej, tack. Nu kommer jag inte ge dig någon mer skars. Det där är jävla. Vadå? Att kalla mig noob eller? Ja, men jag provar. Ja, det här är faktiskt det. Ja, varför jag lyckas med det då? Ja, varför kunde du inte ändra då? Okej. Okay. Ja, för att jag kunde inte spela med dig. Som att bara var fullt. Kan ni spara några till mig, eller? Nej, jag har bara hittat två, så... Jag kan... Men du har hittat sex, Elton. Ja, men jag har hittat två nu. Snöflingor. Man ska få... Om jag pratar man får ett skin, man får ett skin. Jag får ett skin. Jo. Vad får man då? Nej. Och folk som har tur, de kan få skin. Jo. Fast varför fick min kompis det? Så då blev det en Oli. Han heter faktiskt Rolf. Jo, han går i mitt hockeylag. Eller nej, Ralf. Hur vet du det till Ralf? Jag har frågat han. Ralf, pappa och min mamma är kompisar. Så... Ja. Ja. Ja, men nu snackar de igen. Va? Ralf spelar inte på. Jo, det gör han. Han spelar på dator. Jag har honom som epic friend. Vi brukar spela ett spelkött. Va? Varför då? Vadå varför då? Nej, men det är jättesvårt bara, det är jätterare. Ja, nej, jag måste tacka en gång till. Jag har den. Den är säkert konstig. Ja! Den är fett snygg. Nej, den är jätteskön och gammal. Jag vet inte något så. Ja. Eller hur ser du fett skön och gammal ut? Ja, det är skön och jag vet. Jag hatar att hugga med pickar. Det känns jätteskön. Ja. Vad är det? Killa. Vad är det för pickar? Ja, vi fattar det här. Vi tar rift i planen. Kom igen, storm! Jo.
inte till planen, vi kommer inte hinna till planen. Jo, det kommer vi. Utan att ta damage, stormen, inte utan. Nej, vi kanske kommer ta 3 damage, vad spelar det här för roll, Lukas? Inte, vi kommer ta mer än 3 damage. Ja, 5 då. Jo, eller visst är det lite bättre att dra in cirkeln? Vänta på mig, vänta på mig, vänta på mig! Chilla, chilla. Det är min kompis, han hade 0 sol när han var hemma på mig. Nu har han 2 sol. Du får skynda. Jag kommer inte dö till planen. Du får inte! Tillbaka! Jag kommer inte dö till planen. Jag kommer inte in i luften. Du är ju, du flyger ju i luften. Ja, men jag har inte lagt. Alltså, hur är det? Han ljuger, han ljuger, han ljuger. Nej, men du kan inte komma ut där direkt upp. Nej, men jag kommer inte in i början. Dropp. Nej, men det är mitt dropp. Eller Elton, jag kan. Ja, jag kan inte få styra. Elton, om jo, du tar han kan det. Han kan det faktiskt. Jag gillar inte han. Han gillar inte heavy sniper. Vem gillar inte heavy sniper? Jag behöver inte jag. Jo, du gillar visst heavy sniper. Sluta Elton. Alltså, jag vill ha big. Och vänta, hej då Löven.